sommaren. Lite rambling då. Att den här micken. Så mycket strul. Jag har inte hört mig själv på jättelänge när jag spelat in. För att det har varit något fel. Ja. Jag är lite allergisk. Sorry. Det har blivit något fel med micken. Men
jag gick i sexan tror jag. Superduktig på det du gör och när du väl går in för.
här är också en ny grej jag har köpt. Rituals of Dow Body Lotion från...